välkomna till en ny video. Idag har vi en jättesjuk video. Alltså, vi pratade precis innan den här inspelningen om vad vi ens ska göra idag. Och jag är i chock över vad vi kommer få lära oss. Berätta om dig. Ja, jag heter Linnea. Jag kommer från The Style Academy som är en kursverksamhet där man kan utbilda sig till att bli stylist. Så att det vi kommer göra idag, det är ju att Johanna äntligen då ska få... Vi har tagit med oss sjukt mycket jeans och byxor. Ja, så en del är ju att vi ska hitta alltså ett par bra byxor. Men det är så också så självklart att jag också står här i de minst passande jeansen någonsin. Så här. Alltså ja, de är så stora. Alltså, ja. Men det kanske var lika bra. Då ser ni att så här kan det se ut om man inte kan sin kroppsform. Ja, för det vi kommer också prata om är så här, okej, hur ska man klä sig rätt ut efter sin kroppsform? För att och det har liksom, det är en viktig del av det att säga, vilket vi kommer gå in på sen också, det är att så här, det har verkligen inte att göra någonting med vikt. Nej. Utan så här, det finns typ 5 kroppsformer för kvinnor. Jaha. Och som man liksom kan gå ut efter. Och det spelar ingen roll vikten. Men har man en kroppsform så är det ofta den som man liksom, man kommer ha. Vare sig man går upp eller går ner i vikt. Okay. Så det vi ska liksom ska, det är det vi ska kolla på. Lite så här, varför passar inte det här? Och varför känns det här fel? Och varför blir det här inte rätt? För då kommer jag få veta att så, nu står jag här i en kroppad tröja. Och att så här, okej, okay, det kanske jag gillar för att min kroppstyp går in här eller någonting. Och att det förmodligen är det jag vill framhäva. Medans jag inte gillar low-waisted. För då, det gör att min kropp ser ut och så vidare. Ja, att det är så. Nej, men också så här, vad händer typ om vi har en lång tröja och inte stoppar in den? Vad är det för version? Vad kan man ha för byxor om man till exempel skulle vilja ha, om man vill få det framhäva att man har längre ben, eller vill man liksom få benen att se kortare ut? Vill man få sin överkropp att se längre ut eller kortare ut? Har man en hög midja? Har man en låg midja? Är man liksom rak och rund? Är man rundrak? Är man rak, rund? Rundrak. Ja. Det finns så mycket. Så dels det ska vi ju prata om. Men sen så har jag med mig också en massa färgprover. Så det vi ska göra också är ju en liten färganalys på dig. Så för att se vilken färgkaraktär är du. Ska vi börja med det eller? Jag tycker det. Okej. Vi kör det först. Det man ser när man kollar på någon i att så här, okej, vad tror jag att du är för färgkaraktär? Dels kollar man på, har du höga eller låga kontraster vid första anblick? Det är väl höga? Ja, och du har höga kontraster. Eller alltså, är det för att jag är sminkad så här? Nej, eller för nej men alltså, och det är väl lite så här, egentligen kanske ska man vara typ helt osminkad, ingen brun utan sol. Alltså man ska verkligen vara helt... The real deal. Precis. Mm. Men det är också lite svårt, för när man gör en färganalys så, man, ofta när man går ut och ska ha på sig de här plaggen med de här färgerna, så är det ju att man har... Liksom, man är ju ofta sminkad då. Man kanske har brun utan sol, man har färgat ögonbrynen eller fyllt i dem, man har mascara. Så att jag tycker ändå det är ganska bra när man gör det så här, när man är så här ser ut. Ja, för det är ju så här jag brukar alltid se ut. Liksom. Precis. Det är så jag får vara kär i till. Ja, men man kan ju också då påverka sin färgkaraktär. Ja. Så att det kan man ju också göra. Och det kan förändras med åren, man kan färga håret, man kan lägga in en kallare nyans i håret. Och så vidare och så vidare. Så det finns ju en hel vetenskap bakom det här. Men det man kollar på då, låg eller hög, alltså hög eller låg kontraster i ansiktet. Och absolut höga kontraster. Det kan man se också så här, ser man tydligt typ skillnaden på hår, ögonbryn, läppfärg, ögon. Och det skulle jag säga att du är naturligt i dig, även när du är osminkad att man gör. En person som är väldigt softad, alltså har låga kontraster, då kan man tänka typ, om man lägger ett svartvitt filter på den personen, kommer allt bara vara ganska så här grådassigt? Eller kommer man tydligt se ögonbryn och så? Så det är att om man är lite mer softad. Okay. Och sen då, är man varm eller kall? Du är ju väldigt varm. I och med, ja. Också bus. Jo, men jag tror nog att du är ganska varm med dig ändå. Du blir väl rätt lätt brun på sommaren? Och du blir mer gyllene, man bränner sig inte så lätt. En person som är kall ofta går mer ofta åt det liksom rosa, blåa hållet i sina färger. Ja, så det är liksom de grejerna man kollar på också om så här, vid första anblick känns man djup eller ljus i liksom den första känslan. Den är lite svår att identifiera, för det handlar liksom inte om ens hudton är djup eller ljus, utan det är bara liksom första känslan man får av en person om man tittar på den. Och vad får du för känsla? Eller? Nej, men vi kommer kolla nu. Jag är ganska hundra på, eller jag vet vad du är för färgkaraktär. Bara att titta på dig. Men det är också det vi ska kolla på nu. Att om det verkligen stämmer. Om det verkligen stämmer. Och också så här, vad känner du när vi kollar på de olika färgerna? För vi kommer jämföra med de olika färgkaraktärerna. Det här har jag sett på TikTok. Ja. Någonstans. Alltså så coolt. Det är skitroligt. Men
Och så det andra grejen att tillägga, som jag sa innan också, att det är ju egentligen bara en färgkaraktär som kan ha svart. Ja! Och det är ju ingen av oss. Nej, men vi har ju båda svart. Och det är, vilken färgkaraktär är det? Det är en färgkaraktär som är en vinterkaraktär. Jag kan göra så att jag kan skicka dig bilder på hur man kan identifiera de olika karaktärerna. Så kan vi kanske klippa in det någonstans här. En vinterkaraktär har väldigt kall hudton. Mm. Och man har väldigt höga kontraster i ansiktet. Där passar man väldigt bra i liksom starka, kontrastrika färger. Mm. Vilket då svart är. Mm. Så att för dig och för mig att en bättre basfärg för oss är typ chokladbrunt, marinblått till exempel, än svart. Okay. Och jag tror du kommer se nu när vi också, vi kommer jämföra med svarta och typ med en chokladbrun. Och så kommer du se vad som händer med ditt ansikte. Alltså det känns som att jag kommer få en, alltså jag blir så peppad på livet. Alltså jag kommer få ett, för alltså kläder är ändå en stor, ett stort problem i mitt liv, mångas liv förmodligen. Att man varje dag går in i, alltså dels i butiker men också i sin garderob. Mm. Och känner bara, jag vill inte ha någonting av det här. Nej, men och det är väl ofta, och många som, ja men vi driver ju också personal shoppingen på NK. Där vi liksom tar emot kunder. Och många som kommer till oss och söker hjälp, där är det ofta så här, gud jag shoppar och shoppar och shoppar och shoppar, men jag har aldrig något på mig. Alltså aldrig något på mig, jag bara handlar, handlar och handlar. Mm. Men varje morgon så står man där och bara, nej, jag har ingenting. Nej. Ofta är det ju då att någonting av de här så här grundpelarna som vi pratar mycket om under kursen, det är att så här, det är kroppsform, det är grundstil och det är färglära. Mm. Alltså prickar man in alla de tre när man köper ett plagg, då kommer det vara, alltså det kommer aldrig kunna bli fel. Det kommer funka med allting, det kommer liksom alltid stämma. Mm. Men prickas de inte in, då blir det ju de här felköpen. Och då hänger det i garderoben, man kanske har det för att det är så här, ah, det här var ett lite roligt plagg till den här festen. Eller typ den här middagen är lite trendigt och sen bara använder man det inte mer. Och så förstår man inte så här, men varför har jag inte, den är så fin. Ja. Så tar man upp den i garderoben, alltså den är så fin, varför använder jag aldrig den? Någonting och sen så testade typ ens kompis där. Och så shit, fan, det är så bra. Men varför är det så fint? Och det är lite som typ parfym. Alltså du vet, någon kan ha det. Och man känner så här, det här luktar så gott. Jag köper samma. Luktar så absolut inte gott på mig själv. Alltså det är lite som med kläder. Så, då börjar vi med det. Så nu ska du ge mig olika typer av blå. Och jag ska bara, jag gillar den där mest. Ja, och vi och kommer... ska vi se om det är faktiskt en som passar mig. Mm, precis. Och det, alltså... Vi kommer se nu lite så här, okej, okay, vad... Jag tar ju lite från... Det finns ju... Så här, alla, förutom svarta, så kan alla färgkaraktärer ha alla färger. Det handlar bara om att hitta rätt nyans. Så att det vi vet också nu är så här, du är varm, du ska ju ha varma färger. Mm. De två färgkaraktärerna som är varma, det är vår och det är höst. Mm. Sommar och vinter är kalla. Varför är sommar kall? Ja, jag vet, man tänker att man kopplar det alltså, direkt. Ja, för att det också är varmt. Precis, men en sommarkaraktär är kall. Mm. Och en vinter är kall. Men vi ska ändå kolla på dem också för att se typ, såhär, vad händer. Och du kommer säkert tänka när du ser en sommarfärg. För jag tror du har ganska mycket i din garderob som är i en sommar. Vad jag har sett. Och då kommer du nog ganska se, men gud den här. Typ såhär puderblått. Och typ såhär, ja, men lite de här pudriga färgerna. Kalla puderfärger. Jag vet inte vad puder är. Nej men vi ska vi kolla på det. Men det har jag sett lite av. Men vi det är så bra att jag ändå har koll på mig. Man känner sig så granskad. För jag tänker nog mer på alltså passform än faktiskt färger. Mm, men det tror jag att många gör. Och det är så här, det är klart, det är nästan svårare. Det är så svårt med färg. Jag tror inte heller folk har så bra koll på så här, vad är en varm färg? Nej. Vad är en kall färg? Det är det första testet för mig. Vilken av de här färgerna är varm? Mm. Och, sen så... och det man kan tänka så här rent spontant, det är ju att en varm färg har ju mer gult i sig. Ja. Och en kall färg har mer blått i sig. Mm. Men i vissa färger är ju jättesvåra att se. Men nu tar du fram massa kalla. Ja. Och varma. Ja, exakt. Och, ja. Och blått. Och jag älskar faktiskt att ha kalla ögonskuggor. Mm. Hur, det borde jag ju då. För jo, men så här, just det. Jag har ju kall hårfärg nu. Och det är för kontrasterna mot min varma hudton. Ja. Och därför borde jag ha kalla ögonskuggor. Och kalla grejer på kroppen. Eller? Mm, alltså, jag vet att det är lite annorlunda också när man pratar färg. Alltså, vi har faktiskt en tjej som heter Ann Sköld. Hon jobbar som makeup-artist bland annat på TV4. Mm. Hon är inne och föreläser hos oss på våran kurs. Och hon pratar också om hur man tänker kring färger när man jobbar med makeup. Mm. Och när man jobbar liksom med hår. Och det är lite annorlunda hur man liksom gör... då. Mm. Men det jag, alltså, jag gick faktiskt kursen själv 2017. Mm. Och när vi gjorde den här färganalysen, då hade jag alltså blonderat håret så här is. Alltså när det var trendigt att ha så där isblont hår. Ja. Mm, det hade jag. Ja. Sen gjorde jag den här färganalysen och bara,
bokade en alltså tid akut och färga håret. För jag var så, jag kan inte ha kalla färger. Nej, du skulle ha jag hår. Är ju varm. Precis, så jag måste ha du har kall... Jag har varm hudton. Och ändå varmt hår. Ja. För jag har ju tvärtom. Mm. Varför? Ja men... För det han, min frisör sa ju då. Ja, för att jag är varm och då måste neutraliseras genom att ha kall. För att annars blir det bara supervarmt. Ja, alltså... Jag tror att jag kanske också hade, jag hade verkligen silverhår. Ja, alltså, så det kanske var lite väl. Man kan ju fortfarande ha kalla liksom, nyanser, för ditt hår är ju inte, det är ju inte liksom isblont. Det är ganska faktiskt. Det är ganska så här, neutral hårfärg. Ja. Jag skulle inte säga heller att den är super så där silverblond. Nej. Faktiskt. Vi har jättemycket blått nu. Blått är en ganska bra färg att börja med, för det ser man ganska tydligt. Det som kan vara svårt är att så här, okej, det jag sa då. Att en varm färg har mer gult i sig, en kall färg har mer blått. Men hur fan ser man då på blått? För det är ju liksom blått. Ja, exakt. Ja. Men det finns alltså blåa som har lite gult i sig, vilket vi kommer se. Så att vi ska börja, och det vi kommer göra nu är att bara så här dra... Den här är inte bra för mig. Du tycker inte det? Nej. Nej? Eller tjej, den matchar mina ögon. Mm. Så vi börjar med de lite ljusare blåa då. Och så får du liksom se så här, vad händer, vad du tycker. Mm. Jag tycker den här är jättebra på dig. Det är alltså en varm, ljusare blå. Är den varm? Mm. Ja, alltså så här, den här matchar min ögonfärg. Ja. Och det som vi kommer också se när vi drar bort, för nu kommer vi liksom, vi kommer komma till en lite kallare blå. Mm. Och vad händer då liksom med ditt ansikte? Är den kall? Mm. Jag ser jättegul ut. Mm. Precis. Såg du vilken skillnad det blev med? Ja, men usch, det ser inte bra. Nej. Nu kommer vi komma till en snarlik, men som faktiskt är varm. Och så får du se då vad du känner med den färgen. Det ser grön ut. Mm. Det ändras otroligt. Men, gud, men de är väldigt lika. Alltså om man ser dem vid första anblick så kan man ju tänka att de är... Mm. Mm. Ja. Ja. Det är en stor skillnad. Mm. Det är bra jag som har så himla bra mimik. Ja, precis. Det här var bra, va? Mm. Ja. Jag tycker att den passade bra. Nu blir mitt ansikte neutralt igen. Ja. Katastrof. Mm. Det här är då för en färg för en vinterkaraktär. Så en person som klär är väldigt så här, man behöver mycket kontrastrika, starka men kalla färger. Vilket du inte behöver. Nej. Du kanske behöver kontrastrika men varma färger. Mm. Mina läppar kom fram på ett helt annat sätt. Visst. Visst är det jag fick gula tänder. Eller, men du ser mycket piggare ut i den här färgen. Ja. Det kanske gjorde. Ja. Så den är bra för mig. Ja, jaha. Jag tycker den är bra. Men där är också så här, alla färger kommer inte vara... Alltså, nej. Det är så här, bara för att du kanske... Jag skulle säga så här, att du är en vårkaraktär. Mm. Och sen kan man ju ha lite... Eftersom du ändå är varm så tror jag att du ändå kan gå och liksom ta på lite så här höstfärger också. Mm. Men det behöver ju inte betyda att alla färger kommer ut igång. Den här färgen som vi hade uppe som du gillade, det var en höstfärg till exempel. Mm. Höstfärgen är varma men mer softade och mer jordiga liksom. Tänk typiskt höstfärger. Ja. Det här var då den det jag med... Ja, du gillar den. Eller? Eller jag gör det. Jag har ingen egen åsikt. Jag gör det. Det här är då en sommarfärg. Och det jag pratade om är de här kalla, pastellblåa färgerna. Mm. Som ofta kan göra att man... Om vi jämför den då med till exempel... Jag får gult hår. Mm. Mm. Den här är ju ganska snarlik. Men det här är en bättre färg på dig. Ja. Ser du skillnaden? Ja, så... oh, gud vad jag försvann med den här. Och att du nästan får lite så här mörka ringar under ögonen. Och typ de här, alltså, nej men, det händer liksom. Nu ska vi bara titta in i kameran, så, och så gör vi den där igen. Vi gör det en gång till. Du. Ja, och så får ni kommentera. Ser ni någon skillnad? Alltså... Alla bara, det är ingen skillnad, jo, Johanna. Men jag tror det, och här är också en sommar. Den här är lite bättre, för den är lite mer färg. Men den är fortfarande lite för kall för dig. Mm. Om du ser skillnaden på de här, ser du då att den här är mycket varmare än den? Mm. Vi ska köra de lite mörkare blåa. Och det här finns i varje färg. Mm. Ska vi gå igenom alla färger? Nej, det ska vi inte göra. Vi väljer ut några. Vi väljer ut några. Vi kör några marinblåa också, för att du ska få se. Som kan kännas ganska lika. Mm. Det här är för en höstkaraktär. Så den kan ändå funka bra, tycker jag. Mm. Den här blir alldeles för mörk och för kall för dig. Ja. Ser du också vilken skillnad? Om vi tar upp den igen.
var mycket piggare, alltså mycket mer färg alltså, mot ansiktet än den där. Ja, ja, ja. Det är lite svårt måste jag säga. Ja, det är svårt att se. Men... det är svårt. Det jag tyckte var väldigt kul var att jag frågade Johanna så här, när alla färger låg utspridda, typ, vilken färg drar, alltså vilka färger tycker du är finast? Och då gick du ju till den färgen som faktiskt är din färgkaraktär, vilket är vår. Och ofta är det så att okay. man dras till, alltså ofta man bär man de färger, ja, för att man ser ju ofta vad som händer. Alltså jag hade dock en period när det var väldigt trendigt att ha, men typ den här färgen, gammelrosa, vilket är absolut inte en bra färg nej, på mig. Nej. Vad ska du ha för färg? Vi är lite samma, okay. båda vi en vår. Jag kan dock gå lite på höstfärgen också, vilket jag tror att du kan göra du med. Åh gud, det var inte bra. Nej, men typ ska du ha en rosa, då ska du ha mer en korall eller aprikos. Ja. Så typ en sån men gud, rosa. Nej men här poppar jag. Det är därför alltså sommaren, alltså sen vår sommar är prime time of my life. Ja. Och typ, eller så ska du ha, om du ska ha något alltså lite mer dämpat, då ska du ändå ha en sån rosa. Du ska alltså inte ha, det är det här kan man se så stor skillnad. Och då drar vi på den här då som inte var bra igen. Nej. Men det blir bara inte bra. Nej. Den är för kall. Alldeles för kall. Men, alltså, och så sitter man i de här kläderna. Alltså, men det är också för att jag kan inte gå runt i sånt här. Eller, nej, men hur gör man då? Det är ju vinter nu. Då kan man ju inte gå runt i pastell. Eller det här jo, pastell, alltså, jo men jag tycker ändå du kan göra det. Och annat fall, alltså, en annan färg som är väldigt fin på dig. Det är ju typ den här färgen. Ja. Jättefint. Ja, älskar orange. Ja, supersnyggt. Mm. Även om man ska så här, gå på grönt. Alltså du kan passa så bra i den här gröna. Jag har ju, ni ser den här gröna lignet. Ser ni att den inte är den här färgen? Nej, alltså. Precis. Mm. Det kan vi jämföra. För att Johanna har ju tagit med sig lite plagg som du tycker är så svåra. Vad konstigt. Ja. Den här kan dock ändå, så här, jag tror ändå den kan funka ibland. Färgmässigt. Ja. Mm. Men. Det här. Mm, den är jättebra på dig. Gud, jag vill bara göra en topp. Ja. I det här. Alltså gud, hjälper ni till när folk ska göra sina influencer-kollektioner typ? Jag kan hjälpa dig. Ja, men jag har inga problem. Alltså, inte allt jag vill, men jag skulle vilja. Men alltså, också den här färgen är jättesnygg. Alltså mer så hallon. Oj. Ja, den här är så fin på dig. Det här har också varit jättefin i typ ett läppstift på dig. Ja. Jo, absolut. Jag bara har du bara, jag gillar inte så mycket färger. Ja. Nej, men det här är en jättebra färg. Mm. Och då om vi skulle jämföra den med om vi tar typ den här. Så är den alldeles för kall för dig. Jämfört med den. Har de här färgkoder på de här? Så jag kan gå till butiken och bara, nu vill jag ha... Du bara, jag vill ha Summer Orchid. Ja, det är så. Det är nej, men de, alltså, de har namn. Men jag tror inte du kommer så mycket med sådär Bright Warm Pink. Vill jag ha. Så det är väl det som är svårt. Och det kan ju också vara svårt när man står i butik. För när man står så här så kan man ju vara så. Jag ser att den här är varm jämfört med den. Men i butik har man ju inte liksom en klänning som man gillar. Och så finns den i 10 olika färgnyanser. Så det är ju lite det som kan vara svårt. Liksom. Ja, men vad gör man? Då måste man skräddarsy hela sin garderob. Det går ju att hitta. Och jag tror att någonstans måste man väl vara så här. Man kanske inte kan vara helt nitisk med typ. Jag är en vår. Alltså, jag tror att många gjorde färganalyser på typ 80-90-talet. Mm. Och ibland kommer det kunder till oss och då har de med sig en liten bok. Från 80-90-talet. Från 80-90-talet. Och så kommer de så här. Jag är här med enda färgerna kan ha. Och då får man liksom gå med dem och kolla. Och jag tror att så här, vi har nog kommit längre i att så här, nej, man behöver inte vara så pass liksom, hård med sina färger. Men att du vet att så här, du passar i varma, kontrastrika färger. Det är det du ska ha. Ja. Ja, så. Jättefint. Så ljusa, det är därför. Ja, och det här, okej, vad är skillnaden då på om du skulle ha en sån grön? Jag försvinner helt och hållet. Mm. Inget händer. Alltså inget. Nej. Och det är väl lite det som man vill ska göra med färg är att det ska bara ta fram ens naturliga färger. Alltså man ska inte lägga märke till att så här, oj du har på dig en grön tröja utan att det är så här, gud vad fräscht du ser ut i det här plagget. För att ofta, och i en sån här färg på både dig och mig så är det ju mer att man bara försvinner och man kan se trött ut, man kan se sjuk ut, man kan få på sig under ögonen, det kan se ut som alltså... Det är jag hela vintern. Bara alltså... Men du kan ha de här färgerna tycker jag även under. Men det är små toppar, jag kan inte ha små sommartoppar. Nej men då får du bli lite bättre till kanske på att hitta typ så här, några snygga skjortor i typ den här färgen. Förstå vad snyggt. Eller några stickade tröjor alltså... Nej men det finns ju inte och jag har inte råd alltså... Men jag tror att det är väl det. Alltså att så här, hitta... Och har du på dig typ
färgerna för en vinterkaraktär, då kommer man bara se din tröja. Då kommer man bara komma så här, ja, men gud, du, när du hade på dig den där gula tröjan, eller typ när du hade den där skrikrosa till exempel. Men hittar du en skrikrosa? Jag tror jag tänkte eller hade lite svika här. Det bara. Jag var vilken skrik. Då så gula. Nej nej nej, men alltså att man det är liksom det färgerna ska göra med en, att man ska liksom lyftas och inte att du försvinner i något plagg eller att bara plagget syns. Aha, så om jag har den här då, då tänker man gud vad Johanna är fräsch. Men om jag har den här eller var det här också min? Också det. Men kanske om man tar liksom en så här den här, då har jag bara en lila tröja på mig. Ja, men då kan det lätt bli att så här det, man ser bara den tröjan. Men om man istället, nu kommer det igen vara så här, åh vad lika de är kanske. Men om du tar den här istället, så tycker också jag att lila du tröja. Ja, men precis. Men den här är mycket mer kall och mer så här kontrast. Det handlar om att hitta rätt nyans bara. Ja, men alltså det är helt otroligt. Alltså, Men nu vet du ju i alla fall lite vad du ska ha för färger. Ja, precis. Och du har ju rätt, tänk. Alltså du dras ju till de färgerna som faktiskt är rätt för din färgkaraktär. Men det finns fel också. Men jag tror att du kanske måste bara, alltså det som du har på sommaren och trivs i, måste du nog liksom försöka få in i höst. Och sen tycker jag att så här, under hösten, du är ju jättefin också i såna här jordiga toner. Jag älskar. Alltså så här, sånt det, här. Är det höstfärgerna? Det här är för en höstkaraktär, men eftersom det är varma färger så funkar det på dig också. Ja. Ja. Okej, så här är det. Ja. Då det ni ser här. Jag vet inte, det är bara så här grejer som jag bara alltså inte är så taggad på att sätta på mig. Så ja, hur, var börjar vi någonstans? Ja, men alltså du kan väl lite så här, vad är det? Alltså de här tre topparna, de är ju identiska. Ja, de, bara alltså, olika färger. Men så här, alltså det var så jäkla konstigt. Ja. Det här är då ja, från Sara. Ja. Och jag bara såg alla och bara, men gud, det här blir roligt. Liksom. Ja. Så då beställde jag alla tre. Och har ändå liksom tyckt om dem. Men nu känns det så svårt att använda dem på vintern. Ja, alltså. Och jag är inte helt i liksom själva pass, alltså designen eller vad man säger. Känns inte helt hundra för mig. Nej, och alltså en sån här passform tycker jag kan vara jättefin. Och det här är också det vi ska prata om typ när man pratar kroppsformer. Det vi brukar prata om är att så här, hur skapar man balans med en kroppsform? Drar man till exempel mer över axlarna, då kanske man vill skapa en balans så att man ger en illusion till att man har samma proportioner över höften. Till exempel. Är man väldigt rak? Ska du säga min kroppstid nu? Ja, men alltså, om vi tänker så här, jag tycker du är ganska alltså har en du är väldigt vältränad. Alltså så atletisk liksom kroppsform, men att du, jag tycker du är rundad. Du har ju en rundad höft, du har en markerad midja och en rundad axel, så en typisk ganska så timglasformad skulle jag ändå säga. Och där är det så här, man kanske tänker en timglas typ, oh my god, Kim Kardashian. Oh, jag bara, jag är inte timglas. Nej, men och det är så här, det är väl det som är lite så förlegat med hur man pratar typ om kroppsformer och att det alltså jag menar vikten spelar ingen roll om du är en tim, alltså du, om du har en markerad midja kommer du ha en markerad midja vare sig hur din vikt är liksom. Men det man kan tänka då är typ så här, men då är det ju väldigt fint att så här, markera sin midja, man kan ha korta toppar. Men alltså så här omlottklänning till exempel, precis. En pennkjol är ju jättefint för att det liksom markerar midjan, en hög midja på en byxa. Alltså en byxa som kanske är en bootcut passform är ju väldigt fint med hög midja. Vida byxa, alltså så att jag tror att så här, varför man inte trivs, ja det kan ju vara så här, egna preferenser. Men att det är så här, men det kanske inte gör så mycket för din kroppsform. Nej, du kanske behöver ett bälte i midjan, du kanske behöver en omlott, en V-ringning som gör att det händer något, som drar ögonen till en markering på din midja. Exakt, jag har, för precis, jag går ju alltid runt med alltså, en kjol som, alltså nu sommar Johanna, för det är den enda vettiga liksom. Alltså det är med liksom kortare topp och en liksom kjol, och så kjolen slutar där typ. Ja, eller om den är liksom en klänning där man omlott eller kjol omlott. Ja, men och då är det väl återigen så här, återkommande att man bara, men jag vill markera min midja, att man liksom vill dra fokuset till det, men att man inte känner att så här, men jag vill inte heller ha bara en liksom, jag kan inte bara ta på mig en helt tight klänning, för det känns inte 100%. Nej, exakt, nej, för då nej.
För det, då blir, händer det ingenting. Nej. Utan då, blir, då ser det som att jag är rak, vilket jag inte är. Nej, då. Precis. Alltså de här två tycker jag verkligen om. Mm. Hur är färgerna om, alltså, utifrån min färg? Men jag tycker absolut att den här är jättebra. Den är väldigt rätt. Varm. Ja. Så den tycker jag känns helt klockren till din liksom, vår-karaktär. Alltså orange är också en sån färg som man tänker, men gud, hur kan en orange färg vara kall? För den är ju orange. Den är ju liksom, den är ju gult i liksom, bara gult. Sen är vi frågan så här, är den här kanske lite för stark för dig? Mm-hmm. Om vi ska kolla på en orange som är liksom för då en vårkaraktär. Vi hade ju en orange här någonstans. Ja, men den här som vi kollade på som vi tyckte så här, gud vad den här var fin på dig. Mm. Alltså så här, är den här för mycket neon? Mm. För neon kan ibland vara en sån färg som man känner att man försvinner i. Det här vi pratade om att så här, snygg neontopp. Alltså typ, att det blir lite det blir den känslan. Än om linnet hade varit i den här färgen. Då hade du ju bara känt såhär, gud jag ser så fräsch ut och den bara lyfter mig. Mm. Men jag tror såhär, det är inget, alltså, den är ju varm i sig, men jag tror att den kan vara lite stark lite färg. Okay. Varför gillar inte den här? Den är för kall, eller hur? Ja. Så kall. Ja, färgen är nog inte helt hundra. Vilken blå som är liknande fast varm? En varm sån blå. Mm. Den här är ju typ, alltså nu är den inte riktigt identisk, men är ju väldigt lik den där färgen, vilket är för en sommarkaraktär. Okay. Tänk en person som är väldigt ljus i hyn, väldigt softad, kall, nästan så här blå-rosa ton i huden. De som har en sån här? Ja, medan du ska typ ha en sån färg. Ja, verkligen. Ja. Okej, okay, så hur tänker vi då? Jag tycker att du börjar. Du kan ju stå här bakom skjulet. Ja, nej men gud. Och så testar vi. Jag tycker att vi börjar med jeans. För det är väl det som är absolut svårast. Ja. Du kanske hittar någonting som liksom är bra faktiskt. Mm. Och gud, vad är det här för någonting? Jag har ett par byxor från Style In. Jäklar vad dyrt. Jag är jävligt försiktig. Ja, exakt alltså. Byxor är inte en topp. Nej. Slängde ner den i påsen. Just det, nu måste vi... Ja, men lite så här, vad händer med kroppsformen när man drar ner linnet eller om du har det liksom kroppat? För att första alltså, känslan för dig var ju så, jaha, vad långt, vad gör jag nu? Men alltså, verkligen. Nej, men och, vet du det? Det är också lite så här, vad händer med kroppen om man drar ner linnet så här? Nej, men då ser det ju så plötsligt ut. Jättekorta ben. Precis, jättelång överkropp. Och väldigt korta ben. Det här var inte bra. Nej, precis. Och det vi vill göra då, det är typ att du stoppar in den. Ja. Men jag tänker så här, rent spontant tycker jag också, om vi kollar på byxan. Jag tycker att midjan på dig är för låg. Ja. Jag tycker du skulle behöva få upp för midjan. Bara, så att du inte tycker ljuset. Okej, okay, vad bra. Jag tycker midjan känns för låg. Ja. För din kroppsform. Jag tror att du behöver ha en lite högre midja. Och även att så här, om man kollar på benet, alltså det här är ju en väldigt så här, om man tänker typ en ganska så här trendig passform baggy på byxa. Jeans. Precis, en ganska baggy. Och det jag tycker hade varit alltså fint, vi kommer komma till de passformerna också. Bra, men liksom att det är typ så här, att det skulle behöva kanske gå in lite mer och att den liksom blir flared längre ner, att den är tajtare. För de här släpper ju väldigt högt upp, vilket lätt också kan göra. Att benet ser ut som det är helt rakt. Ditt ben går ju in här. Men det visar ju inte den här passformen. Utan heller då kan det lätt... de byxor jag hade på mig. Nej, men den är ändå på något vis att den ska vara... Alltså här blir det lite så här stubben. Och att man är väldigt så stela. Ja, exakt. Ja. Då får du ju stoppa in linnet nu lite då. Ja. Vad är det, hur tycker du med den här passformen? Den här är ju högre i midjan, byxorna. Ja, alltså... De är ju dock, de är ju raka fortfarande i benet. Jag gillar inte att det ser ut som jag har enorma knän. Ja, jag gillar precis att de går in. Att de är tajtare. Ser, precis, för det är där mina ben alltså, går in. Och att de följer, precis. För det här är då en passform som inte är en bootcut. Utan det här är en slim, alltså en rak, straight fit leg. Mm. Vilket gör att den släpper, de tidigare vi hade, de släppte ju redan uppifrån här. Mm. Ifrån liksom höften. Och medan de här är ju tajta där, men de släpper ju precis ovanför knät och är raka. Mm-hmm. Medan den passformen som jag tror att du ska gå på är en bootcut. Alltså ett par som är liksom, de är tajta hela vägen och sen svänger de ut längst ner. Alltså det tror jag med. Mm. Jag tror att det är det som kommer vara. Och en hög midja och mer stretch i. Mm. Det är också Gina Tricot. Gina Tricot. Idun. Ja. Okay. Det här är en lite mer vid byxa.
Så jag tror de här kommer påminna om dem du hade på dig. Ja, verkligen. De var lika de jag hade i. Men jag tror en bättre passform. Exakt. För jag tycker att det här är annars en passform som är bra. Jag tror att antingen ska du ha en bootcut, alltså som är tight hela vägen. Sätt på dig dem där, eller är det dina klackar? Ja. Prova med dem. För att ofta är det också att när man provar jeans att man typ står barfota, men det är ju inte ofta man... Alltså man är ju bara barfota hemma. Ja, verkligen. Alltså när man ska iväg så har man ju skor. Så att, jag tycker alltid man ska testa med ett par skor till. För annars, jag tycker det här är en jättefin passform på dig. Då hade jag ju typ rätt innan. Ja, den byxan var jättebra, bara att det var fel storlek. Eller ja, att det var, ja, man har tränat liksom. Ja. Mm. Nej, men den här passformen tycker jag är jättebra på dig. Jag tycker antingen ska du ha liksom ett par vida byxor, lite som vi pratade om i din kroppsform. Ja. Att du antingen ska ha såna här, vida. Eller att du har ett par då som är ett par bootcut. Det vill säga att de skulle fortsätta vara tajta så, och sen svänga. Som också är en jättesmickrande passform. Ja. Men de här jeansen tycker jag satt som en smäck. Alltså precis, de är jättefina. Jag håller med. Höga, de har fortfarande stretch i sig. Så de kan liksom sätta sig snyggt över rumpan. De kan gå in i midjan. Mm. För det är det som är när det inte är stretch i dem. Att de bara kan bli så här. De sitter inte åt, så nej, de blir bara stora. Ja. Liksom i midjan. Och så kanske de är svintajta över rumpan. Mm. Och sen när de töjer ut sig. Det som händer med bomull. Då är det bara att det blir stort. Det liksom dras inte tillbaka. Är det stretch i så kan ju byxan ändå liksom dra tillbaka sig själv. Ja. Annars får man ju de här så här fula knäna och den här hängrum, alltså du vet. Har vi ett par flared? Ja! Jo. Det man ska tänka på när man kör jeans också är att de töjer sig alltid typ en halv storlek. Ja. Så hellre att de är lite tajta och så får man dem liksom. Men man ska ju såklart kunna röra sig. Så, okej. Okay. Men det är också speciellt hur stor skillnad det kan vara, för det är ju samma storlek på dem som på de tidigare. Men det här är i alla fall annars en annan jättebra passform på dig tycker jag. Men jag tycker att, precis, jag har dem här i svart och jag använder dem aldrig för jag tycker det ser ut som jag har koben. För att de löses upp för tidigt. Jaha. Att det är här istället för att du skulle vilja ha dem tajtare här. Där, ja. Det där. Ja, och då tror jag att så här, då är det ju en sån, om du skulle vilja ha en sån ben, då är det ju en bootcut du ska ha och inte en flare. För en flare släpper tidigare än vad en bootcut gör. Mm-hmm. Så då skulle du ha den här byxan fast i en bootcut. Och det finns, tror jag, att de har faktiskt bina. Och annars har ju andra varumärken det också. Men annars tycker jag att den modellen är väldigt fin på dig. Men det där är ju en sån där grej man märker själv. Jag tänker ju inte på det och jag tycker inte att det är någonting du behöver tänka på. Men man måste ju känna sig bekväm själv. Exakt. Liksom. Ja, nej, men precis. Det ska ju vara tajt här ner hit liksom. Jag är verkligen, det har jag också så känt när jag har testat olika jeans. Ja. Men typ stuprörsjeans. Mm. Jag bara, det är inte bra på mig, eller? Nej, men så alltså, förlåt. det är inte bra, inte bra på. Nej, men det är väl, alltså, det är en så svår modell. Ska man ha det så tycker jag att man nästan behöver typ ett par stövlar att ha över. Mm. Typ en spetsig klack eller typ ett par grova boots. För att har man det och sen alltså, typ ett par så ankelkorta, helt tajta och sen kanske en sneaker. Mm. Då kan det lätt se ut som att ens ben blir väldigt korta. Mm. Och alltså, det hugger av benet lite. Det gör ju ingenting. En sån här alltså passform på byxa är ju liksom förlängande för benet. Det gör att benet ser längre ut. Nu när du har en spetsig tå förlänger du det på det sättet. Så att det ger ju en väldigt smickrande liksom silhuett. Mm. Ja. Men alltså det jag tycker är, dels är de här lite mer så här low rise. Så inte jätte low rise. Ja, men du kan ju, alltså, tror inte spelar någon roll. Det som kan vara lite svårt tycker jag är när de sätter pressvecken här. Mm. Ja, då ser man ju direkt på. Ja. Eller? Det blir lite som en... Fast jag tycker... Nej. Det var inte bra. Också man ser ingenting för man smälter. Nej, svart är så svårt att se på. Ja. De är inte fula. Nej. De är ganska coola tycker jag. Ja. Men... Inte på mig. Det är väl också så här, det här är ju en stil. Ja. Alltså så här, det är verkligen så här, den, alltså lite så här low rise, lite streetwear stil. Ja, gud, det här är superinne. Mm. Det är jättesnyggt, det är jättetrendigt. Mm. Men det handlar ju om så här... Och då är det ju det här man kan göra. Och bara, men gud, jag såg de där på en tjej på typ Instagram eller på TikTok. Alltså, de är så coola. Ja. Och hon hade ju på sig det här. Och sen bara, okej, men vad har jag i min garderob som kommer passa till den här byxan? Då har man en outfit. Och då kommer du ha den där byxan till bara den där tröjan. Som passar bara till, men det är inte din stil. Har du bara så här capsule wardrobe hemma? Nej, men alltså jag är ju inte felfri. Nej. Men efter varje gång också så här, vi håller kursen 2 gånger per år. Mm. Och varje gång jag håller den så är jag också så... Jag måste hem och rensa. Mm. Alltså jag påminns också själv. Mm. Sen absolut kan jag vara den typ så här under Black Friday som bara
faller för. Mm. 40% rabatt och du vet. Men sen får jag hem då och bara, men vad håller jag på med? För det här blir aldrig bra. Så att jag har blivit betydligt mycket bättre. Mm. Och jag är väldigt såhär, det jag har i min garderob, det använder jag. Okay. Och är det någonting jag inte använt på typ 6 månader, då ryker det. För då ska man inte ha det. Ja. Så att, nej men jag har nog ganska. Och jag gör nog väldigt få felköp. Oj, gud vad inspirerande. Mm. Jag vet ingenting. Jag vet alltså, men det är också, man blir blind när man testar så mycket kläder. Ja. Men jag tycker att de är mycket bättre än de svarta. Alltså rent ja. Så här modell, eller de svarta är skitsnygga. Men jag tänker så här, om vi ska tänka nu då utifrån din passform och din stil. Ja. Så är det ju här en, liksom, jag tror att det här passar bättre in i din garderob. Mm. Du skulle ha lättare att styla de här än vad skulle du ha med de svarta. Jag tycker vi går vidare. Det vi kom fram till med de här byxorna är att så här, det är inte direkt något fel på dem. De är typ lite korta, lite för låga i midjan. Jaha, alltså, och de skulle vara där. Jag tror att du skulle trivas bättre i det och att den är hel lång. Ja. Nej men alltså så här, utifrån vad vi pratade om, att du gillar liksom ofta mer att det liksom verkligen ska sitta och markera på direkt vid midjan. Jag tror att du hade stört dig på de här, för det är så här, varken låga eller höga. De är lite för korta. Ja nej, de sitter inte bra. Nej, inte nej. 100. Nej. Oj vad stickiga. Mm. De tyckte jag var snygga. Stoppa in linnet och sen på med klackarna. Nej men jag ser det här också. De är så snygga. Oj, ursäkta, det är för att de är så högmidare. Och raka. Eller inte raka men... De är vida. Vida. Och inte raka. Exakt, för det är så dåligt med det. De är så snygga på dig. Oj, oj, oj. Ursäkta. De här var så snygga. Men också så här, skillnaden. Vi pratade om det nu lite kort. Jag tror att kameran var av. Alltså hur skillnad det är på att investera ett par bra byxor. Mm. Med bra kvalitet. De här byxorna skulle ju hålla dig i flera år. Vad är det? De här är från Dagmar. Dagmar. Mm. Okej. Okay. Det man kan tänka. Vi kan ju kika. Ska vi se. Jag bara rotar i din bralla. 2799 kronor. Perfekt. Inte jättefarligt. Nej, det är inte så farligt. Okej. Okay. Nej, men lite också så här. Dagmar jobbar jättemycket med hållbarhet. Ja. Alltså så här, det är en byxa som, du vet också så här, de kommer hålla, de sitter ju perfekt. Mm. Du behöver inte göra någonting med dem. Nej. Kvaliteten håller, du kommer kunna tvätta dem där utan att de töjs och slits och färgen är bra. Men hur kan de sitta perfekt? Bra. Ja, för det är, alltså så här, man har lagt mer tid på att verkligen ha bra sömmerskor. Ja. Det är bra material, de har sett till att liksom passformen sitter korrekt. Ja. Och då är det lite också så här. Om vi säger nu att gå till en typ fast fashion kedja och så köper man på byxor, så kostar de typ så här mellan 5 och kanske 700 kronor. Mm. Det är typ vad det brukar kosta, eller kanske mellan 3 och 700 kronor. Och så köper man det, men de går sönder och passformen känns inte helt rätt, så man kanske köper ett par nya varje månad. Och då är man väldigt snabbt uppe istället för bara att bara gå och köpa ett par såna här. Och sen har du dem och så är de snygga i flera år. Ja. Och det är också typ så här en del, ja men, en del av kursen är faktiskt något som heter garderobsrensning och typ garderobsplanering. Mm. Och det kan ju låta så här, ja men gud, hur svårt är det att rensa en garderob, eller typ hur svårt är det att strukturera upp och planera? Men många tar ju hjälp av en personal shopper för att faktiskt också så här, ja men som det vi pratade om innan, jag bara handlar och handlar, jag har inget att ha på mig, eller varför är de här byxorna inte rätt? Mm. Och att man också kan då så här, nej men vi rensar ut alla de här byxorna man har hemma som inte sitter bra, eller typ så här, jag ser nu i din garderob utifrån efter när vi har jobbat så här långsiktigt att så här, du behöver verkligen typ köpa ett par såna här byxor till exempel. Mm. Eller vad det kan vara. Nej, men alltså hade du haft ett par såna här så hade ju du känt att så här, dina toppar, men det är inga problem. Du kan slänga på dig ett linne, det är ju så nu. Ja, det här var så snyggt. Så snyggt, och sen har du typ en vit oversized skjorta över här eller något. Ja, det här var intressant. Ja, och där tycker jag att så här, vi ska notera nu. De svarta byxorna hade ju samma typer av pressväck. Ja. Men de här är ju mycket, mycket bättre. Ja. Varför? Men de är ju mycket mer skräddade. Ja. De svarta var ju mycket mer loose fit, de var lägre i midjan. De här är ju, som vi har pratat om hela tiden, alltså de här höga markerade midjan. Ja, det är ju samma. Det är alltid den. Ja, men det är väldigt snyggt. Och den är ganska bred, så det ser nästan ut som att ha en bälte. Alltså den, det drar liksom ögat dit på en gång. Verkligen. Jag tycker de här också var jättefina på dig. Oj, nu låste. Så fräscha. Ja, vi har ju verkligen kommit fram till den här. Mm. Alltså, Nej men hög midja, markerad midja, vida byxor eller bootcut. Alltså det är verkligen det. Och det här, alltså de byxorna som har varit bra har ju varit också mycket rejälare i materialet. Mm. Alltså mer så här skräddad, ordentlig byxa. Ja.
För annars kanske lägger sig liksom lite. Ja, men de här kan ju göra en stad. Alltså, är de väldigt sladdiga, då kan det ju lätt bli att de, så här, de går in någonstans och de bullrar sig här. Men är det lite rejälare material, då faller de ju också. Så stannar de liksom så. Ja. Ja, det är så sant. Och det är ju så här som det är flattering liksom. Vi hoppar in i dyrgripen. Åh, oh, herregud. Ja, vad händer nu? Nej, men nu är det då ett par skinnbyxor. Bruna. Mm. Dyra. Jag äger inga skinnbyxor idag. Faktiskt. Nej. Det borde du göra. Ja. Det här var ju sjukt konstigt. Alltså. Riktigt snyggt. Va? Mm. Gud. Det är nog bara obekvämt. Skor. Ja. Ja, alltså, jag vet inte. För nu ser man ju verkligen väcken överallt när det liksom lyser. Jo, men så är det ju. Och det kostar 8000, var det? Ja, 7599. Helt sinnessjukt! Ja, men det är ju sinnessjukt faktiskt. Ja, för, vad är det för märke? Nanorska. What? De är asnygga tycker jag. De är jävligt coola. Men inte sen på mig, eller? Absolut, jo. What? Jo, den har den höga midjan och vida byxor och sen är bruna. Ja. Passar jättefint med de färgerna man har i garderoben. Det är lite lättare att styla än svart tycker jag. Alltså, det där är ju också sån här grej som att man kan... Alltså så här, svart går med allt, men det, jag tycker ofta att det inte gör. Alltså, nej. Att det är en så hård kontrastfärg. Alltså brunt går ju verkligen ihop med allt. Mm. Och typ marinblått går ihop med allt till exempel. Jag tycker att den här sitter jättebra på dig. Men typ, jag vet inte, det var typ... Men jag tror också att det är, alltså, det är ett annat material. Så att skinn blir liksom lite mer bylsigt och sådär. Än ett, det är inte som ett par skinnbyxor som bara faller. Nej. Eller typ stretch jeans som bara sätter sig. Exakt. Nej, men alltså, jag tror att det blir för tajt här eller något. Jag vet inte. Men om ni tycker det är snyggt, så bra. Det är bara inte snyggt. Vad sitter ni där hemma? Tycker ni att de här 8000 kronors byxorna... Var bra. Passar mig? Ja, men och det är också lite så här. Man kanske inte, du kanske inte hade lagt så mycket pengar på den här byxan. Nej, på halv nöjda. Nej, men det ska ju vara 100%. Om man väl ska investera ett par bra byxor så måste det ju kännas bra på alla plan. Liksom. Ja, det ska man ju göra även om man köper ett par byxor för 300 kronor. Ja, och det är väl det jag tror man måste komma undan från. Att det är så här, men gud, de var ändå så billiga. Eller jag köpte den på rean så det spelar ingen roll. Men, så här, men köp det inte alls då om det inte känns 100. Mm. Hade de där varit på rea för 150 spänn hade du säkert bara, ja. Ja, men verkligen. Ja, men gud, de kan vara skitkolla till den där outfiten. Men då är jag ändå så här, nej. Ja, det ska inte, alltså, det ska liksom, är det inte 100 så ska man inte köpa det. Nej. Så är det bara. Nu har vi... Nu går vi tillbaka till ett par Nina trikot. Ett par också bruna. Mm. Inte skinn. Åh, hjälp. Jag tror det är längd. Alltså. Ja. Åh, fy faro, det här är värsta sätt alltså. Oj, oj. De var så... Det var bring back 80s. Ja, men alltså, oh, fy! Alltså, de slut... Alltså, oj. Alltså, här ser man ju att vad som... Att de här då, i och med att det är tajt vid låren, då måste det vara tajt ända ner hit på mig, eller hur? Ja, men och jag tycker också att de är så här... Jag tycker mycket med de här bara inte var 100. Återigen, typ inte tillräckligt hög midja. Lite så här mellanting. Och där är det också så här, vart midjan hamnar är jätteolika för ens kroppsform. Mm. Du har en ganska hög midja. Mm. Vilket gör att liksom, den här hade kanske varit högmidjad på någon som har lite lägre midja. Alltså du förstår. Och det är därför också det kan vara, om man har en lite högre midja så kan det vara svårt att ha lågmidjade byxor. För man upplever att så här, gud, det sätter sig lite konstigt. Ja. Det sätter sig på någon konstig höjd på min kropp. Och det blir liksom inte bra. Mm. Och därför också kan det vara mycket byxor som man känner så här, men de här är ju inte ens höga fast det står high-waisted till exempel. Ja, nej, men verkligen. Och sen är de så här, de är inte tillräckligt långa. Materialet är lite för så här tunt. Man hade velat ha något rejälare material. Ja, verkligen. Jag tror att så här, mycket bara inte... Nej, men jag tycker ändå att modellen var liksom inte helt hundra. Pressväck kan vara jättefint, men det kan också vara lite svårt ibland. Ja. Oh, jag känner direkt, alltså det här är inte bra. Oj. Alltså nej, alltså det här gillar. Nej, men det här är jättebra. Jättebra, det är det vi ska kolla på. Fruktansvärt. Alltså. Det är ju ett väldigt svårt material också. Ja, är det ja exakt. Mm. Alltså. Och det är det vi ska prata om. Vad gör olika material? Det är också en så här väldigt viktig del när man ska hjälpa folk att klä sig. Och det här vill jag också säga så här, hade du kommit till mig som kund. Så hade inte du gått fram med de här. Nej. Och jag hade ju, alltså väldigt mycket av det här hade jag ju aldrig plockat. Jag hade inte plockat raka jeans till dig. Nej. Jag hade inte, alltså så här, väldigt mycket hade ju gått bort. Men det vi ska se nu är så här, att lära sig också vad man tycker om. Mm. Men ett sånt här material kan ju vara jättesvårt. Och ha, alltså, ofta behöver man typ någon typ av så här underbyxa. Alltså det är en inbyggd underbyxa. För det här sätter ju sig verkligen i allt.
När material är väldigt så här silkiga, när de är lite glansiga, det gör ju också att det ger en förstorande känsla. Mm. Mm. Men det gör ju också att man ser allt. Alltså du vet, varenda liten troslinje, man ser ju fickan här. Är det här dyra byxor? Nej. Nej. Nej, det är det inte. Nej, det känner man kanske. Nej, men och, alltså, det nej. Nej, alltså det är, ja. Gud, vad fult det här var. Mm. Mm. Men som sagt, det är det som är så intressant, att någon annan hade ju rockat de här byxorna. Ja, och det är det, så här, vad krävs det? Alltså, en annan passform, en annan kroppsform, en annan stil. Alltså så här, så mycket spelar in på vad det ska passa. Men det är därför också det är så här, att lära sig vad man ska plocka fram till en annan person är ju skitsvårt. Hade jag kommit till dig som kund och att du skulle plocka ut en helt garderob till mig. Alltså så här, har man inte all den här det är svinsvårt. Mm, precis, det vi kan göra är ju att vi gör det. Alltså vi kan göra en hel personal shopping och att vi handlar utifrån en som inte är på NK. Och så kan vi vara i provrummet. Det går, eller så kommer vi hem till dig och gör en personal shopping. Det går jättebra. Alltså okej, tryck på tunn upp om du vill se en sån. En hel personal shopping. Ja, alltså för det är ju också så här, där kan man ju verkligen, och de flesta som kommer till oss är ju verkligen lost och är så, jag behöver en hel garderob. Ja, och jag har jättemånga stamkunder som kommer och är så här, de kommer till mig varje höst och så kommer de varje vår. Och så handlar de bara det. Mm. Och inget utöver det liksom. Men det är ju också så här att lära sig typ hur ska man plocka rätt, för att, jag menar, kunder har ju inte koll på så här, är du en vårkaraktär? Nej. Har du den här kroppsformen? Vad är din grundstil? Mm. Alltså det är ju det man ska lära sig under kursen, men det är ingenting man pratar med kunden om. Nej. Utan det är ju någonting jag bara ser på dig. Mm. När jag tittar på någon vet jag ska plocka de där byxorna till dig. Mm. Men kanske också för att man inte vill säga alla impressionen, för då behöver de ju inte dig. Nej, eller precis, att du vis. Nej men precis, och jag tror att också mycket förvirrar i att typ vara sådär, ja men eftersom du är en häst och så har ju du den här kroppsformen och din grundstil, då kommer de bara, nej men vad pratar de om? Utan det är så här, det ska man ju som stylist liksom, den informationen är ju det vi lär ut för att du ska kunna göra ditt bästa jobb. Men kunden ska liksom inte behöva blanda sig in i alla de här kluriga sakerna. Nej, nej. Utan det ska man sen komma med sin liksom professionella hjälp. Mm. Och göra allt det. Mm. Okej, av med de här snabbt. Av med byxorna. Och nu måste den här vila igen. Det här är då ett par byxor som jag testade i en haul för några veckor sedan. Mm. Och alla bara, gud vad snygga de där var på dig. Mm. Och jag bara, njaj. Och sen behöll jag dem ändå för att folk tyckte det. Jag sätter på mig klackar. Alltså jag tycker så här, jag tycker absolut inte att de är, jag tycker inte de är fula. Jag tror att det är en sån, alltså det som är, det exakt det jag skulle säga till dig är att det som krävs för de här byxorna är att du har ett par klackar på dig. Ja, alltså men det problemet är ju just att, vänta just det. Så, att mina knän, alltså det är återigen, det ser, mina ben ser inte ens ut så här, alltså känner jag, när jag tittar mig själv, jag bara, nej. Ingenting kul kommer fram här. Jag tycker inte att den gör så mycket för din passform. Jag tycker det är lite som de byxorna vi pratade om. Alltså det är ju en straight fit. Det här är ju liksom så här en byxa som är alltså en rak byxa. Mm. Det händer inte jättemycket. Vet du det? Återigen, jag tror att det är liksom så här, du ska antingen ha ett par typ som är så här verkligen att de är vida och att det är så här, okej, det här är ett par byxor som ska vara riktigt vida, eller så ska det liksom vara en bootcut. För det här blir lite så här, det här raka, och sen är det också en längd som är, de är ju lite kroppade, alltså det är en ankelkort byxa, och det är också så här, det, då tycker jag att det, då behövs det nästan en klack som gör att du får en förlängande känsla. Med ett par sneakers på ett par ankelkorta byxor, då blir det ju lätt att det ser ut som ditt ben slutar här. Ja. Och sen har man sko och det blir ganska så här en avhuggen känsla. Och har man på det här typ någonting långt, då blir det ju liksom jättelång överkropp, ett par korta byxor, kortare byxor, och vilket gör att benet ser ännu kortare ut. Mm. Och sen ett par sneakers på det. Det blir väldigt liksom platt. Jag tycker inte de är fula, men jag tror jag hade inte sagt till dig att behålla dem. Om jag hade stått med dig på en personal shopping, då hade jag sagt så här, nej. Nej. Det där är inte din passform. Nej, alltså jag håller helt med. Men ni övertygade mig. Jag tog det beslut. Men... ja, vad bra. Jag tänker väl att vi avslutar den här långa, långa videon. Herregud. Men alltså, vi har lärt oss så mycket. Ja, vad vi bra. Vet nu, om ni ser ut som mig. Alltså, så är ni en vårkaraktär. Precis, det är vår karaktär. Men också vilken typ av byxa jag ska ha. Nu vet jag det, och ni, om ni känner igen er. Mm. Och lite vad man kan titta på. Liksom. Ja, och jag tror att så här... vi har babblat på så mycket nu. Så att jag kände det, så här, vad har jag ens sagt och vad har jag kommit fram till? Men alltså, det finns så mycket att lära. Vi får ju göra
fler videos. Som sagt, till våren. Alltså, precis, då handlar det inte om byxor längre. Utan nej. Då är det ju kjolar, det är klänningar. Då kan vi ju göra också en hel personal shopping. Det kan ju göra ett helt plock till dig utifrån vad jag tycker du bör ha för vår- och sommargarderob till exempel. Det finns ju så mycket man kan lära. Alltså, det är så otroligt komplext och det finns så många, så här, det finns så många delar av det. Och hur kan man göra med det här? Och vad gör det här med ens kropp? Och vad händer om du bara rullar upp den här? Vad händer om du stoppar in här? V-ring, alltså... Det finns ju hur mycket som helst att lära. Alltså det är ett sjukt kul jobb. Mm. Så att vi kommer tillbaka. Så vi bra. Hjälper dig igen. Ja, jättebra. Mer än gärna. Kan man följa liksom ert jobb någonstans? Man kan följa vårt jobb. Mm. Vi har en TikTok faktiskt har vi också. Vi har en TikTok som heter The Style Academy. Mm. Vi har ett Instagramkonto som heter Rosenrummet Style Academy. Mm. Och sen så har vi vår hemsida. Och där kan man ju, via hemsidan är där man liksom ansöker till våra kurser. Så man skickar in ansökan, alla ansökningar behandlas med liksom man håller en intervju och sen får man se om man blir antagen till våra kurser. Men så ser liksom processen för det ut. Men på vår Instagram lägger vi ut liksom allt från typ så här, följa oss på jobbet, man får se inblick i våra kurser, men också att vi tipsar om så här, trender, färger, alla sådana grejer. Så det är bara in och följa. Ja. Så tack så mycket för att du var tack med idag. Det var alltså så roligt. Kul. Ja. Så kul. Och det känns ändå lite bra att jag ändå haft lite koll. Ja, men du har haft koll. Och ofta har man ju så här, som vi pratade om, man har undermedveten koll. Mm. Man dras till det man passar bäst i. Mm. Sen råkar man göra de där felköpen och så bara, varför blir det inte bra? Men nu vet du ju. Nu ska jag ha koll och lite med färg och allt det där. Så jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Så ses vi igen i nästa. Hej då! Hej då!